här är Brottsveckan med mig, Lisa Silver, där vi varje vecka tar upp de viktigaste och mest uppmärksammade kriminalnyheterna. Och denna vecka tar vi upp följande. Fotbollsprofilen häktad misstänkt för otrohetsvåldtäkten. Kvinnans egna ljudinspelningar, nyckelbevisning. Och nu slår stjärnadvokaten tillbaka efter storbråket mellan Gunilla Persson och GV. Hon har inte pratat med mig, säger han. Och polisen har nu gripit den misstänkta våldtäktsmannen i Årsta efter efterlysningen i Brottscentralen. Och vi inleder då med en av veckans största händelser i Krimsverige. Det handlar då om den så kallade fotbollsprofilen som i tisdags häktades. Framgångsrik sådan för att ha våldtagit en kvinna. Den här mannen har flera SM-guld bakom sig och enligt uppgifter till Expressen så ska kvinnan ha spelat in våldtäkten när den ägde rum. Och den här inspelningen då, den fungerar nu som nyckelbevisning. Mannen var en stor profil under sin tid på den allsvenska fotbollsplanen. Han har representerat svenska storklubbar och har flera SM-guld på meritlistan. Nu sitter han häktad, på sannolika skäl misstänkt för våldtäkt. Det var på fredagskvällen som mannen hade en middag hemma i sin bostad i Stockholm. En kvinna som var med på middagen sov över efteråt. Morgonen därpå anmälde hon fotbollsprofilen för våldtäkt. Mannen har i förhör berättat att han under natten gick på toaletten. Då klev han in i rummet där den kvinnliga gästen låg. Han beskriver i förhör hur han satte sig på sängkanten och pratade med kvinnan. Kvinnan uppger att han därefter våldtog henne. Åklagaren anser att det finns tillräckligt starka skäl att tro på kvinnan för att hålla mannen häktad. Fotbollsprofilen menar att det som hände var ömsesidigt. Han förnekar brott. Enligt Expressens uppgifter gjorde kvinnan en ljudinspelning under det misstänkta våldtäktsförloppet. Ljudinspelningen är ett av åklagarens starkaste bevis. Jag vill inte gå in på liksom detaljer i vilken bevisning som finns mot honom. Men det är i vart fall sannolika skäl idag. Men därifrån tillräckliga skäl för åtal är det en bit. Så jag har 2 veckor på mig nu att komma upp på det. Nu ska det handla om storbråket mellan kriminalprofessorn Leif G.W. Persson och Hollywoodfrun Gunilla Persson. Förra veckan så kunde ju Brottscentralen visa filmen som avslöjar Hollywoodfrun när hon snattar ett par exklusiva solglasögon på lyxbutiken i Florida, ett par Chanel-glasögon. Krimprofessorn han gick då ut i TV4s program Brottsjournalen och sa att hon borde åtalas, något som då gjorde Gunilla Persson väldigt upprörd och ledde till att hon gjorde en polisanmälan mot GV. Och nu har vi nya uppgifter om det här bråket. Gunilla Persson ska nämligen ha uppgett för Aftonbladet i en intervju att hon hade stjärnadvokaten Johan Eriksson som försvarare och att de tillsammans skulle stämma GV för förtal. Men det här stämmer inte. Stjärnadvokaten Johan Eriksson, som ofta är återkommande gäst i vårt program Brottscentralen, slår nu tillbaka och säger att han inte har haft någon som helst kontakt med Hollywoodfrun. Han berättar också för Brottscentralen att GV ringde honom efter att han själv läst att Gunilla Persson och Johan Eriksson då skulle stämma honom och frågade om han tappat huvudet. Johan Eriksson ska här få berätta själv. Jag är en vän med Leif GV. Dessutom sitter jag i hans styrelse, så att det kommer inte ske. Jag har inget uppdrag att göra det. Kommer inte göra det. Har hon varit i kontakt med dig? Inte med mig, men hon har sökt mitt företag och fått besked om just det. Nämligen att jag är jävig. Hade du känt dig manad att ta dig an det här om du var så att du inte var jävig, tror du? Nej, det hade jag inte, därför att det är fel part. Om man vill anmäla något för någonting som äger rum i ett tv-program, så är det någonting man får vända sig mot den ansvarige utgivaren för att göra. Så det hade jag inte. Leif G.W. Persson ringde upp dig. Vad sa han? Nej, det var han som hade sett att det stod i Aftonbladet. Jag visste inte om det. Det var någon annan medie också som ringde mig efteråt och frågade om det där var sant. Men det var det ju inte, som sagt var. Så att han undrade naturligtvis om jag hade tappat huvudet och skulle börja ge mig på honom. Och det hade jag ju inte. Ja, och till Expressen så säger Hollywoodfrun Gunilla Persson att hon nu har advokaten Anton Strand som sin försvarare. Mer om det här kan man såklart läsa på expressen.se. Nu till en annorlunda rånhistoria som utspelade sig i Västra Götaland i somras, där både mor och son nu står åtalade. En övervakningsfilm visar hur sonen hotar kassörskan på ICA Kvänum med en pistolattrapp. Utanför väntar hans mamma i flyktbilen. Anton Nilsson berättar mer. Mamman skjutsade sonen till ICA-butiken. Efter att sonen klivit ur bilen tog han på sig en maskering. Med en pistolattrapp i handen sprang han sedan in i ICA-butiken.
Inne på ICA tvingar han kassörskan att lägga pengar i en plastpåse. Kassörskan lägger 2000 kronor i påsen innan mannen springer ut igen. Allt fångas av övervakningskameror. Utanför butiken väntar mamman i bilen. Nu står mor och son åtalade för att tillsammans ha rånat ICA-butiken. Misstankarna mot mamman gäller medhjälp till rån. Hon nekar i polisförhör och hennes advokat säger att hon inte kände till någonting. Sonen, som är åtalad för rån, har i polisförhör medgett att han rånade butiken, men säger att mamman inte hade någon aning om att han tänkte göra det. Efter de våldsamma bränderna i Göteborg så släpper nu polisen en film i hopp om tips från allmänheten. Det var ju den 13 augusti som ett 80-tal bilar totalt förstördes och i jakten på gärningspersonerna så släpper nu alltså polisen en ny vittnesfilm på bilbränderna i Frölunda. Och man berättar även att ett 30-tal män nu ska topsas. Hannes Bergdahl berättar mer. Det här är en av filmerna från kvällen den 13 augusti i år. Filmen som polisen nu släppt visar hur flera maskerade män krossar rutor och tänder eld på bilar med hjälp av så kallade molotovcocktails. Totalt var det cirka 80 bilar som förstördes i Göteborg i flera olika attacker som polisen misstänker var synkroniserade. Det man ser är ju en utav de bandområden som var det här i Norra Dragspelsgatan, och där ser man ju gärningsmännen när de gör det de gjorde, slår sönder bilrutor, kastar pengar, slänger in den bara vätska och tändrält på olika bilar. Ja, men man blir arg och irriterad och vad är frågan om? En timme före attacken. Ett mejl kommer in till Expressens redaktion. Mejlet innehåller en video där en maskerad man skyller det som ska hända på poliserna, politikerna och samhället. Kameror och bevakning i sämre ställda områden. Ska det vara rättvist, hur ska alla behandlas lika? Behandla oss som djur, hur ska vi bete oss som djur? Bilbränderna, de sker i upptakten till valspurten. Och på sociala medier börjar politiker spekulera om politiska motiv bakom det som hänt. Och dagen efter, den 14 augusti, så blir det också ett av huvudämnena i Expressens partiledardebatt. Det viktigaste nu är att visa att samhället mobiliserar mot brottsligheten. Vi kan inte bara gång på gång säga att det här är oacceptabelt och sen i praktisk handling visa att vi faktiskt låter det fortsätta ske. I jakten på bilbrännarna ska nu ett 30-tal män topsas. Det här eftersom att man kunnat säkra blodspår och DNA från flera personer på brottsplatserna. Det här säger åklagare Mats Ilbom till Göteborgs-Posten. Den nya filmen visar också hur en man skadas när han slår sönder rutan till en bil och i samband med det lämnar blod efter sig. Sedan tidigare så sitter en man i 20-årsåldern häktad på sannolika skäl misstänkt för mordbrand, och samtidigt så har två andra män delgivits misstanke. Mats Ilbom, han har sagt i Aftonbladet att männen som nu ska topsas är framtagna efter att man kommit fram till en typ av gärningsmannaprofil. Åklagaren, han har tidigare sagt att en av huvudhypoteserna i utredningen det är att bilbränderna är en reaktion på samhället i stort, men också mot polisens arbete mot kriminell verksamhet. Nu ska det handla om den hänsynslösa överfallsvåldtäkten i Årsta. Polisen har nämligen gripit den misstänkta våldtäktsmannen som gav sig på en 36-årig kvinna. Den man som fångats på övervakningsfilm och misstänkts för att ha överfallit, rånat och våldtagit en kvinna i södra Stockholm har nu häktats. Vid 7-tiden på morgonen den 25 september promenerade kvinnan mot sitt jobb när hon ska ha hotats med pistol och tvingats in i en skogsdunge där våldtäkten och rånet ska ägt rum. Klockan 07.30 så ser vi att uttag har gjorts på hennes kort. Och vi har tagit in övervakningsfilm från en intilliggande butik. Och där ser vi en ung person komma gåandes i riktning mot den här bankomaten. Då. Polisen gick ut med bilderna som visats i Expressens brottscentralen i hopp om att identifiera mannen. Och nu tycks de ha fått utdelning. Under söndagen hölls häktningsförhandling om grov våldtäkt mot mannen vid Södertörns tingsrätt. Han häktades på sannolika skäl misstänkt för våldtäkt, rån och bedrägeri. Nu till ett brutalt rån mot en guldbutik i Vänersborg som skedde på Alla hjärtans dag. Fyra
Beväpnade och maskerade män stormade in i Malmströms guldbutik och roffade åt sig just guld för 2 miljoner kronor och knuffade även ner kunder på golvet. Rånet har satt sina spår och så här 8 månader senare så berättar nu butiksägaren om dagen som förändrade hans liv. Så även för den butiksanställda Britt-Marie. De kommer ju in med buller och bång. Det går ju så fort allting. Och bara rusar in och pangar, slår sönder glas. Det går ju så fruktansvärt fort. Och jag larmar på sådana larm som vi har och jag ringer på min vanliga telefon bara. Och så ser jag ju på övervakningsskärm som vi har där. Det som händer. Och ser hur Robert jobbar och hur det ligger andra stackars människor på golvet. Och hur de här gökarna plockar på sig. Det går så jättefort alltihopa så att det, och ändå känns det som det tog flera timmar. Man får ett visst tunnelseende i kombination med adrenalin och stress. Så det jag gör, det första jag gör är att jag sparkar igen alla bildörrar och då ser jag ju en av rånarna som håller vakt i dörren. Så jag börjar gå mot honom, samtidigt så ropar han då på sin kumpan och ber denna komma ut med pistolen. Ja, nästa steg blir ju då att kumpanen kommer ut där då med sin pistol och riktar den mot mig och då lyfter jag upp en gatupratare. Och så använder jag ju den som sköld samtidigt som jag springer mot dem och kastar den mot dem då och försöker stänga in dem i butiken. Vi brottas ju med det än idag. Vi har precis blivit klara med en ombyggnation för det blev ju så omfattande skador att vi fick ju byta butikens inredning. Det var ju inte bara glas och sånt som gick sönder utan möblerna i sig gick ju sönder. Vi fick ju ha stängt en vecka bara för att reda upp allt glassplitter och allt sånt som var i butiken. Tyvärr så påverkade ju affärerna, kunder blir ju skrämda, så är det ju. En av de kunderna som var i butiken när rånet skedde, han har ju sagt att han kommer ju aldrig mer besöka en guldsmedsbutik. För han vill ju aldrig utsätta sig för det som han råkade ut för då igen. Man är ju inte så sugen på maskerade figurer. Alltså sådana huvor, huvtröjor, allt som döljer ansiktet gör ju att man får ett påslag. Och ljudet har krossat glas. Det är också någonting som är mycket dålig känning på. Vi går vidare. Det ska handla om mordet på Therese Karlsson. För vem mördade henne? Av anhöriga så kallas hon för Tess. Hon hittades död i ett skogsparti nära Arlanda i slutet av september. Och polisen är väldigt angelägna om att få in tips från allmänheten om det här. Vi ska höra utredningsledaren för polisen, Christer Axling, här. Just nu så pågår en mordutredning med anledning av det fynd som man gjorde den 29 september uppe vid Arlanda flygplats eller i närheten av den där kroppen träffades. Den är nu identifierad och det är Therese Karlsson, 44 år gammal, som är hemmahörande i Järfälla. Hon anmäldes försvunnen och har enligt våra utredningsåtgärder som har gjort att den sent den 18 augusti så har hon varit skyldig vid restaurang Nancy som ligger i Järfälla. Och där är vi intresserade av iakttagelser sen kväll. Vi är även intresserade av iakttagelser vid den här anträffningsplatsen. Det är den vägen som går mellan Benstockens långtidsparkering och Alfa och Beta långtidsparkeringen. Skobyvägen heter den och det är i höjd med en gammal nedlagd motocrossbana. Polisen har nu gripit en 50-årig företagare som är skäligen misstänkt för mord. Mannen själv nekar till brott. Men däremot så medger han att Therese Tess Karlsson var hemma hos honom den 18 augusti, alltså den sista kvällen hon setts vid liv. Och har du tips eller har gjort iakttagelser kring det här, hör då av dig till polisen. Vår krimredaktion den sover ju aldrig, så har du ett nyhetstips, hör gärna av dig till oss på redaktionen. Då mejlar ni till tips@brottscentralen.se. Och missa inte heller vårt kriminalprogram Brottscentralen som sänds varje måndag till torsdag klockan åtta på expressen.se och på Facebook. Hoppas att ni vill vara med oss där. Nu så tackar vi som jobbat med Brottsveckan för oss. Vill du ha de senaste krimnyheterna? Följ oss i alla våra kanaler. På brottscentralen.se så hittar du alltid aktuella brottsnyheter och alla våra program. Vill du alltid vara uppdaterad? Följ och gilla oss på Facebook och Instagram. Och du kan också själv vara med och kommentera. Se oss måndag till torsdag klockan 20.00 på Expressen TV.